Hej och välkomna till Inspirationsfamiljen. Idag ska vi ta och titta lite närmare på våra hemska skadedjur vi har i trädgården, nämligen mördarsnigeln. Jag är så trött på dem så de förstör ju allting man har kämpat för hela vintern. Så idag tänkte jag ska ta och visa några sätt som jag använder för att bli av med dessa styggingar i trädgården. Och jag har några olika knep så det får ni inte missa. Det bästa knepet kommer i slutet, jag lovar. Så ni måste stanna kvar och titta på det tipset. Men nu går vi titta på det första sättet som jag använder mig av. För jag använder mig inte av ett sätt utan jag kombinerar med olika metoder. Så nu går vi och kollar. Vet man då att det är sniglar som har varit framme? Jo, här. Ni kan se bladen här. Börjar bli ganska ätna. Och plus att man kan se slem här. Man ser att de har varit på min verbaskum här jättemycket och det är jättetråkigt, men jag har ett litet knep på det, så vi ska köra på det. Men så här tråkiga vill vi inte att de ska se ut. Det är ju knappt att det är något kvar. Jag ser, här har varit på mina petunier också. Börjar äta på dem. Så här behöver vi också göra någonting åt här. Jag tror inte de kommer upp på kortenstålen. Men det gör de ju uppenbarligen. Här hittar vi lite mördare. Sen har de förstört växterna här. De verkar gilla de här campanula, för där är det ännu fler. Det är som att det är en hel fest här under. Ett av de knepen jag brukar använda mig är av att klippa dem. Här är mördarsnigeln då. Brukar jag klippa ungefär här. Så, bara klippa den. Så. En avlivad. Eller rättare sagt två avlivade. Att klippa dem så här ger minimal med smärta för dem. Det går över väldigt fort. Många brukar ju låta mördarsniglarna ligga kvar när de har klippt dem för att andra ska komma och äta på dem. Jag tycker det ser så äckligt ut när de ligger i trädgården, så jag brukar faktiskt plocka upp dem och lägga det i en mjölkpaket eller någonting så man kan skruva på korken sen och slänga i soporna. Sen finns ett annat sätt som jag gjorde förut, men som jag har känt kanske inte är så himla snällt egentligen mot mördarsniglar att göra, även att de inte ska vara där. Det är att man, när du har plockat dina mördarsniglar, så lägger du dem i en sån här plastbytta med vatten och så strör du salt i, så smälter de bort. Men det tar ju lång tid för dem att dö, så det känns väldigt plågsamt. Så det gör inte jag längre i alla fall. Jag tycker att det går lättare att klippa dem och det känns mindre smärtsamt för dem. Nu har vi kommit till det sättet som jag tycker är det enklaste och det bästa sättet. Och det är att använda såna här snigelfällor som man tar och gräver ner en bit i trädgården. Man gräver ner dem så att de är ner hit ungefär. Så att man inte behöver se hela den här, för den är ju inte jättevacker, det kan jag inte säga. Men man gör så här, jag ska visa. Tar ju av locket så här. Det är det som en liten bytta här i som de kan krypa ner i. Och där kan du alltid fylla på med öl. Fyller du upp med ungefär 3/4 i den här. Och sen sätter du ju på locket här då. Så. Och så tar vi och gräver ner den i trädgården. Det andra sättet är att använda sånt här. Det andra sättet är att använda sånt här snigelgift som du lägger i. Och då kommer det i sån här pelleterad form. Så man lägger i några stycken, det krävs inte så många. Så. Och samma som med ölfällorna sätter du på locket. Så. Och så gräver du ner den också. I den här fällan med gift i så kommer sniglarna krypa ner här. Och så kommer de äta av de här pelletserna som är här i. Och så kanske de kryper ut igen. Det beror på det, jag tror att de gör det för att de är ganska bra klättrare, har jag märkt på allting. Så de kommer äta dem, krypa upp ur den och ut i trädgården, och sen så kommer de att dö. Och med den här med öl i, som ni kan se, det ser man kanske, men det är öl där i. Där kryper de i där, dricker av den här ölen, och så kommer de att drunkna och så stannar de kvar här i. Och det är skillnaden. Du kommer att byta ut den här ölen med några dagars mellanrum beroende på hur många sniglar du fångar i din fälla. Medan den andra med pelletserna, den kan ju vara kvar tills pelletserna är slut helt enkelt. Sen är det dags att fylla på där bara. Och i den med pelletserna där så kommer inte ligga någon sniglar kvar där i. Det som är med de här med pelletserna här, den håller ju, att det är lock på här, det håller ju de torra, de pelletserna, för att blir de blöta när du lägger ut dem i trädgården, vilket du kan göra också. Du kan ju strö den här pelletsen ute i trädgården, det går lika bra det med. Men kommer det då regn så löses de upp och då har de inte riktigt samma verkan som om de är torra. Så att det bästa är att lägga dem i någonting som är behållare av något slag. Jag tycker de här var väldigt smidiga. Så jag kör med de här och då håller de sig torra och fina länge och kan användas mycket längre. Något du bör tänka på när du hanterar mördarsniglar är att om du skulle få deras slem på huden
så ska du gå och tvätta det ganska omgående. Mördarsnigelns slem, den innehåller bakterier och kan innehålla parasiter som kan medföra att man kan bli dålig helt enkelt. Så även om det inte är giftigt det här slemmet så kan det ge hudirritation på människohuden och om några djur skulle äta dem så kan de få magproblem bland annat. Så att det är väldigt bra att hålla koll på så att man inte kommer i kontakt med slemmet. Hur gör man då för att undvika att få slemmet på sig då? Ja, du kan ju använda trädgårdshandskar till exempel, det är ju ett ganska enkelt sätt. Och skulle du nu få slem på dig så gå in och tvätta dig med kallt vatten och tvål direkt så ska du se att det går bort direkt. Nu tänkte jag att vi skulle ta och gräva ner våra fällor. Så får ni se var jag strategiskt gräver ner dem någonstans. Där i min trädgård där jag tycker att det är mest sniglar. De med pellets i har jag laddat nu i förväg så här. Tycker jag var lite lättare. Och de med öl tänkte jag att vi skulle ta och ladda på plats. Trädgårdsjorden kan ju vara ganska hård att gräva i. Och då tänkte jag använda mig av den här roliga leksaken igen. Om ni inte såg mig använda den i förra filmen så titta på den videon nästa gång. Är det någonting där? Eller se den där. Då kan ni klicka på den länken efter. Och det finns även länkar i videon. Så ta och titta på när jag använder min jordborr. Ett väldigt roligt och smidigt verktyg. Och sniglarna gillar ju oftast lite fuktigare platser. Så tänkte jag att jag skulle ta och placera dem där det är lite extra fuktigt. Här vid våran damm. Tänkte att vi skulle ta och placera den här uppe. Där kan jag se lite mördarsniglar vid våran hosta här ibland. Tänker att vi tar den här inne. Här ser jag till och med att det är lite snigelslem här. Tar vi så. Tar vi fällan så här. Gräver ner lite grann så. Så tar vi och fyller på lite öl. 3/4 ungefär. Och så sätter vi på locket igen. Så, de är lite lagom dål där. De är inte vackra, det kan jag inte säga. Sen så vill jag ju såklart testa, vad är bäst? Är det pelletsen som är den här eller är det ölen som är bäst? Jag har ju 10 fällor så jag tänkte att 5 av dem får det vara öl i och 5 får det vara sån här snigelgift i. Så får vi se vad som ger mest utdelning. Här har jag en till hosta som jag ser att jag har varit sniglar på här. Så att under här tänkte jag att jag ska ta och gräva ner en fälla till. Mördarsniglar kommer ju gärna fram när det är fuktigt ute eller om det precis har regnat. Och på kvällarna och på nätterna är de ju extra aktiva. Så vill man ta bort mycket mördarsniglar genom att plocka dem så är det ju bra att göra det på kvällen. Eller precis efter det har regnat. Här vid fontänen här märkte jag att det är en del sniglar som äter här. Så att här kommer jag ta och sätta en här någonstans så att man inte ser den. Och jag tänker att jag vill ha den här. Och nu när jag ser vad jag satt den tänker jag nej, det kan den inte vara. Den lyser som ett stoppljus så jag får ta och byta plats. Jag tänker att vi sätter den här bak istället. Så. Ja, nu ser man den lite mindre så det blir bra. Och att jag sätter den här är att det är ganska fuktigt. Jag har märkt att det var ganska mycket sniglar där. Så där blir det bra. Man ser ju den inte, den är här under. Så det blir perfekt. Och nere vid min långa rabatt här nere så sätter jag dem med öl i. Jag tänker att det kanske lockar till sig mest. Det här verkar som att det är godis för dem hela den här rabatten här. Så jag vågar inte chansa med pellets. Nu har det gått ett dygn sedan vi var och grävde ner våra fällor. Så jag tänkte att vi skulle ta och se om det har blivit någon fångst i våra fällor. Vi tar och börjar med den som har öl i sig, som jag vet, vid dammen. Så vi tar och går dit och kollar. Ska vi se här. Det var några stycken. Ganska många faktiskt. Så det är bra. Då vet vi att ölfällorna de fungerar. Ska vi se om vi kan hitta någon med pellets också som jag kommer ihåg hur jag lagt dem bara. Tar vi och ställer tillbaka den. Så. Då har vi kollat till den som är här också. Där var det pellets. Svårt att säga om de har varit där, men det är ingen där i alla fall. Här har vi en fälla.
Ser till och med att det är en mördarsnigel där som kryper. Och det är slem här ser jag. Så det kan faktiskt vara så att det är några här i. Jajamän. Ölfällorna funkar väldigt bra. Det var ju skönt. Då kan man ju kanske börja plantera. Det var en upphöjda rabatt här. Det var en dam snart. Den här rackaren här, han har insett att det är bäst att smita härifrån. Det är smart den. Och här hade jag ställt den också vet jag. Ja, den var ju helt tom. Nu har de varit och ätit upp alla pellets, eller allt gift. Jag vill ta och fylla på den igen och sen ställa tillbaka den igen. Så vi tittar den som är vid vårt lilla vattendrag här. Här är det lite extra fuktigt. Ska vi se. Det är den. Här i har jag lagt pellets. Det är ju ganska många kvar. Så det är svårt att säga om de har varit där än. Men vi tar och ställer tillbaka den. Så vi går ner och kollar till våra nyanlagda långa rabatt av kortenstål. Där var det ganska många på sina ställen. Och där hällde jag i öl i de fällorna. Nu ska vi ta och kolla. Vi kollar den här borta först. Ja, där var det några stycken. Bra. Så på locket där. Så går vi och kollar på den andra. Som jag har borta i andra änden här borta. Och det här. Nej, där var det tomt än så länge. Jag har inte hittat dit än. Så att alla var det ju inte i. Men i nästan alla med öl så var det faktiskt. Vad säger vi nu om de här fällorna? Så här efter dygn så tycker jag att ölfällorna de funkar ganska bra. Där jag har ställt dem i trädgården på framsidan. Här på baksidan så har de nog inte hittat dem än helt enkelt. Men det kommer nog bli bra tror jag. För det var ju ganska mycket mördarsniglar i vår lilla rabatt här nere. Så att det är bara att hålla koll och fylla på och tömma. Jag tycker att snigelfällorna var väldigt smidiga och de kommer jag fortsätta använda. Samtidigt som att jag kommer att ta och gå och klippa de mördarsniglarna som jag hittar när jag är ute och går på kvällarna. Så det kommer att bli användning av lite öl här ändå. Om ni gillar den här videon så tror jag att ni kommer gilla den videon. Så ta och titta på den nu direkt. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen och ha en fortsatt fin dag. Hejdå!